in på park är inget bra. Kommer du hem utan skador ska du vara glad. Finns det bara stolar till vad man skulle vara bra. Men vi får nöja oss med låga bord och plastolar. Vi gav ut en enkät till elever. Då fick vi se hur egentligen de lever. Obekväma stolar överallt. Det jag fick se mannen, det var fan inte ballt. Inklusive läraren. Vi är givet gänget och vi tar hela äran. För att summera, parkskolan är skit. Vilket sen är givet, men skolan var elit. Fett med bas.